Hej. Hej. Du, min bil har gått sönder. Nej. Jag skulle bara behöva åka en bit fram. Så skulle jag snälla kunna åka med dig. Absolut. Tack snälla. Hoppa in. Varje dag faller oskyldiga själar till offer. Vem det blir härnäst, det vet vi inte. Gud, vilken vacker kvinna. Det finns män där ute som njuter av att se henne lida. Henrik ställde alltid upp för mig vid svåra tider. Han var ärlig och brydde sig om familjelivet. Tills jag berättade för honom. Jag är gravid. Henrik, vi har ett problem. Monas mobiltelefon var i din stuga. Och nu saknas hon. Men shit, vad kul. Grattis. Men har du berättat för Henrik? Det var väl ett misstag? Misstag? För dig kanske är ett misstag, men för mig, du har förstört mitt liv, fattar du? Var det tvungen att detta? Hon är gravid. Jag behöver en hjälp. Nej, nu! Och DNA-rapporten visar att han varit i stugan. Ja, men varför berättar hon allt för dig? Varför litar hon på dig? Du och en Ali var en sista omgivning. För att jag lyssnade på henne. Hon kände sig trygg med mig. Är han snygg då? Väldigt. Kan vi fortsätta ha det så? Så ni har ett förhållande? Ja. Det betyder jättemycket. Jag är inte förvärlig. Hon var rädd för Henrik och hon ville lämna honom. Hon visste bara inte hur. Jag litar inte på Henrik. Snälla, skulle du kunna möta mig vid hans stuga? Mona saknar. Men vi är säkra på att hitta henne. Vad fan håller jag på? Ert barn. Helvete!